en ju nyfiken roll för om det är några personer man känner som döljer sig här på väggen. Svårare än konstnär på det. Ja, om jag kunde skulle jag kanske svara. Det är väl direkt inte någon speciell, utan det är mera typer sådär. Jag har ju en så kallad retrospektiv utställning här i år. Här har då samlats in med över 50 grejer. Och det är 50 år det handlar om ungefär av målande. De flesta minns jag. Jag minns när de gjordes, jag minns varför de gjordes och sådär. Det här är ju de äldsta grejerna, de är från 1938, vill säga jag var 8 år då. När jag gick i småskola då för Anna Larsson så fick jag sitta och rita bilder. Här är grejer ifrån 1943, då hade jag blivit 13 år. Och då målade jag och pappa ramar där han köpte hemramar ifrån Wallinders ramfabrik i Falun. Och så såldes de för 8,50 med ram. Det här är den enda Rolf Libber jag äger. Jag målade den och gav min pappa den när han fyllde 60 år och sen har jag ärvt den av honom. Och lyckats behålla den genom alla år. Och det står här nere att det är ett minne från den tiden när älven fortfarande rann. Det här är ju ett typiskt sånt här barndomsminne. Att det fanns ju fortfarande, alltså de här mina första skolår 37-38, så fanns det fortfarande vägluffare som gick. Och det här är alltså ett minne av att vi har stannat och pratat med en sån här vagabond som har kommit och gått efter vägen och som har suttit någonstans och fikat någon massäck. Överhuvudtaget så har luffare för mig varit en sorts symbol. En symbol för en frihet som man aldrig kan uppnå. Så jag har målat väldigt mycket luffare. Och just i det här fallet så har jag då valt att måla en optimist och en pessimist. Men alltså figuren med knytet på ryggen och som inte äger någonting mer än det som ligger i det knytet, den har varit starkt symbolisk för mig. Det här är ett prov med ett nytt material. Jag höll på att måla, gjorde en vägg och målade med tempera. Och då fick jag för mig att jag skulle försöka måla någonting med tempera och då kom den här till. Ja, jag håller på att kämpa med ett älvlandskap här. Och jag kan lova att det är svårt. Jag är ju van med att jobba på i litet format och på ett papper och med vattenfärger. Och nu har jag gett mig på en stor vägg här och ska försöka och ge en liten aning om hur det har sett ut här på den tiden älven rann, som vi säger. Jag har valt att på den här väggen göra en bild av laxfisket, av notdragningen. Jag tycker att det är det som
kanske bäst symboliserar den här platsen som vi är på just nu. Och när jag kommer ner till mina gubbar här så får jag det lite grann lättare. Det som är beredd med stora problem, det är själva landskapet. Just för att det är så motspänstigt material jag har i håller på med här. Men det ska väl gå. Det ska väl gå. Det är akrylfärg som är... Det är en färg då som har en inbyggd härdare, så att i och med att den väl torkar så är den helt vattenfast. Så då kan de tvätta den här med skurtrasa utan att det gör någonting sen efteråt. Ja, nu är vi hos Libers på Stenhammaren. Det här är ett dagsverkstorp som togs upp av min farfar. Och här är jag född alltså i den här gården. Min farfars far, han var sågdräng på Myckelede. Han var sågdräng hos Orstadius på Silresåg, och han hade alltså ett litet torp nere i Myckelede. Och där föddes alltså farfar. Och sen när farfar då så småningom skulle sätta bo, så fick han tydligen det här stället som dagsverkstorp av Orjonsa på Storbacken. Det var på den marken. Och byggde här en stuga då. Och det här som vi ser idag, det är alltså en renovering som gjordes 1937. När den höjdes med en våning. För att när jag var barn, då var det alltså bara... Då var det en timmerstuga i en envånings med en oinredd vind bara. Och det var väldigt primitivt här. Jag kommer ihåg att under min barndom så hände det sig på sommaren att det kom och växte upp hallon under min säng. I springer i golvet. Så var kåken under de första åren. När jag var barn... Så fanns det alltså inte ett träd här. Det var åtminstone 100 meter, kanske 200 meter bort här. Så var det alldeles skoglöst. Det var en stor beteshage som Manne Jonsson hade. Så all den här skogen har växt upp sen mina varna år. Nu tycker jag att vi ska gå fram på backen. Och så ska jag berätta vad vi sysslade med på sommarkvällarna här när dagens arbete var över. Ja, det här var ju vår utsiktsplats då. Den här nya landsvägen som är här nere, den har ju kommit till på senare år, så att men vi kan fortfarande skymta den gamla landsvägen. Nu har det växt upp en hel del träd här, så vi hade ju mycket bättre utsikt över vägen då när jag var barn. Och det gick vi alltid hit på kvällen, vet du, och så satt vi här och tittade på bilar. Det var inte så många bilar som gick, men det gick ju en och annan, och det gick en och annan människa på vägen. Det var alltså nästan en ritual varje kväll, det där att gå här fram på backen och titta på det som hände. Thank you.
Här är mitt liv samlat i pärmar årsvis. Det är korrespondens och det är tidningsartiklar och det är annat kuriosa sådär. Jag har en teori där och det är det att nu sätter jag in all korrespondens, allt som överhuvudtaget kommer med posten. Ja, inte reklam, men allting annat. Och jag har en teori och det är att det är väldigt få människor som sparar sånt där idag. Och om det är någon som gör det så bränner ungarna upp det när de ska röja. Men eftersom jag nu är då en kändis va, så här, så får det en viss dignitet det som jag har sparat. Och därför så kan det hända att det kan räddas. Och då utgör det nämligen historia. Den där plaketten mottog jag när jag fick hedersmedborgarskap i kommunen Geraci på Sicilien. De gillade mig där nere och gjorde mig till hedersmedborgare. Som du ser så är det nästan inga tavlor av mig här. Utan det är jag och andra. Det här hade vi som matrum på den tiden jag var gift och ordentlig, vet du. Då var det här liksom en matsal, va? Men nu är det ateljén. En målning av min pappa Maurits, en av de bättre tycker jag, som jag har lyckats spara här. Han hade också blick för det här med Indalsälven. Det är inte så dåligt gjort den där. Ja, det där är en målning av min dotter Sylvia. Hon kom ju väldigt ung till Paris och eftersom jag inte var med henne då så måste hon ju ha någon ställföreträdande pappa där nere. Och Bengt Lindström var i många år hennes beskyddare liksom i Paris. Ja, det här är en av de litografier som jag gjorde åt Bonniers. Jag var på väg och skulle lämna konstnärsyrket och bli språklärare när Tage Jakobsson på Bonniers folkbibliotek med mild hand återförde mig på till konstnärsbanan igen genom att överbjuda. De behövde litografier för ett lotteri. Tecknade upp bilden in på våren. Sen gjorde jag ingenting på hela sommaren då, men jag tror att det blev september innan jag verkligen kom igång. Så jag använder ju inte något artificiellt ljus, utan jag försöker göra den i naturligt ljus hela tiden. Jag var ju desperat ett tag, vet du. Jag trodde inte jag skulle klara av det här när jag höll på med landskapet här. Det var för svårt alltså. Du vet att det är en sak att sitta och ha en bild på bordet framför sig som är en halv meter lång och en halv meter hög och så göra någonting på den. Och så sen då ska man göra om det där trixet alltså på en här stor yta. Och så med andra med nya färger, vet du, jag jobbar ju med vattenfärg med akvarell och så skulle jag göra den här med akrylfärg då och det är en annan teknik och det var väldigt svårt. Ja, jag har gjort tre väggmålningar förut. Två i en villa i Sundsvall och en på Lidingö. Och det var ungefär samma storlek på dem. Och då när jag gjorde dem så använde jag äggol i tempera som är lite annorlunda, men i princip är det väl samma teknik. Men det är länge sedan, vet du, så jag hade ju liksom glömt bort hur svårt det var. Ja.
Jo, det var så att en höstdag så kom jag och gick hem från skolan, va. Och det var ju en litet skogsparti nedanför Alma Ölander på den tiden. Och just när jag kommer till stigen som går i kanten där så ser jag en människa nere i skogen där. Och jag är nyfiken förstås och tittade, så ser jag den karl som sitter och han har en korg och sitter och håller på med svamp där. Och jag var ju skitintresserad för svamp, men visste ingenting. Hade inte liksom fått reda på någon namn på någon svamp eller något så här. Jag knatade in till den här och jag kommer så väl ihåg, jag ställde mig framför honom och så hälsade jag god dag. Ja, god dag, sa han. Och så sa jag, studerar ni svamp, sa jag. Frågade jag. Ja, studerar, sa han, jag tänker äta dem. Och då stannade jag och började fråga då på svampar och han visade mig och jag lärde mig en par tre stycken redan den dagen, va. Och så sa han, vi kanske träffas någon mer här, sa han då. Jag brukar gå hit och titta och jag gick och så nästa gång jag träffade honom där så säger han, hörru du, säger han, jag pratade med tant Sillerström och berättade att jag hade träffat en pojke som var på väg hemifrån skolan. Ja, det är Rolf, det sa hon. Han tecknar och målar han. Gör du det? Ja, sa jag, det gör jag. Jag tecknar inte Rolf. Du kan komma och hälsa på mig där bort på pensionatet, sa han. Jag är ju konstnär och målar. Så gick jag dit då en dag och därmed inleddes då ett vänskapsförhållande som räckte ända till hans död. Och han var den första som marknadsförde mina grejer liksom utanför Liden så där. Bland annat så fick jag ett brev från Ahlgrens tekniska fabrik i Gävle som tillverkade Läkeroltabletter. De hade sett då små teckningar som han hade visat och undrade om jag ville göra en reklambild åt dem. Och jag ritade då en stor Läkerolask och så små troll som kom och tog Läkeroltabletter som ramlade ut ur asken. Och för den så fick jag 10 kronor eller 20 kronor eller någonting utav Läkerolfabriken. Du, vad ska det stå mer här då? Han innan årsskiftet. Ja. Precis. Jag har fått äldre årtal där nere. Ja. Till 00. Nej, det där gjorde jag sen. Jag har inte målat någonting sen jag gjorde det där. Nej. Den är absolut sist. Ja, men har du varit över nyårsskift så har du stått 00 där. Ja, visst. Jänta som plöckte blomman här i målet här. Vi var hit så sist. Ja. Multorna, ja. Ja. Undrar vilken min byggstolpe är egentligen. Jag tror det är 3 meter kanske. Vilken fantastisk uppslutning. Vad härligt att se er här allihopa. Och vad härligt att se denna fantastiska målning klar. Det är ett otroligt jobb du har lagt ner, Rolf. Jag är mycket, mycket, mycket imponerad. Kan du tala om för hur imponerad jag är? Så att jag tycker det är helt otroligt att få stå här idag och säga ett varmt tack för detta underbara konstverk. Jag ska tindra med ögonen så här.